2,50. Höger 6,50. Och vänster 4. Till höger 4. Upp. Lite något över krön. Krön 50. Höger 2 minus. Smalt 80. Vänster 5 minus. Höger 6. Krön omgående öppen. Vänster 1 i vägskäl. Krön ner till vänster 5. 60. Höger 2 som öppnar. Och nyper. Omgående. H0 vänster i vägskäl. Till vänster 4. 300. Vänster 4 plus 200. Litet krön och höger 3. 100. Höger 5 minus 80. Höger 3 plus halvlång 100. Höger 5 minus 100. Och vänster 2, 120. Vänster 4 plus som nyper på asfalt, 50. Höger 4 som nyper 2 plus i vägskäl på grus, 120. Höger 5 minus, 180. Öppen höger 1 i vägskäl. 120. Höger 5 minus till vänster 5 minus 80. Och vänster 2 plus på asfalt. Höger 5 minus 60. Höger 4 minus över krön och vänster 3 minus som öppnar 120. Vänster 4, 60, höger 3 plus över krön, håll in, 100. Vänster 5 över krön, är halvlång, 100. Höger 4, så pass upp, nyper 2 minus, 150. Höger 4 över krön, ner, pass upp 50 och vänster 2 plus. 60. Vänster 2 plus till höger 4 som öppnar och nyper 2. 60. Vänster 5. Krön i öppen höger 1 plus. Pass upp dike ytter. Vänster 4 150. Höger 5, nyper något, kings 150. Och vänster 5 minus över krön. Höger 5 minus. Räcker ytter ner till break. Vänster 4 som nyper 2 minus i vägskäl. Smalt. Till höger 6. Upp 80. Vänster 6, upp till höger 5 över lyft på asfalt, pass upp, ner 30, höger, vänster 1 i vägskäl, trångt, grus 150, höger 3 plus 100, krön 100, och vänster 4 minus 60, höger 1 i vägskäl. Upp, 80. Vänster 5 över krön, 60. Höger 5, 100. Höger 2 plus som nyper. Till vänster 4 plus, 180. Pass upp, höger 1 i vägskäl, trångt. Till vänster 4, till plätt höger 3 plus,